kropp. Lyssna på jordbandet nu, va? Ja, just. Är det jordbandet nu? Jordbandet har det varit. Okej, okay. Och sen kommer jorden anropar. Ja, det tror jag jorden anropar. Tack för det. Då ska jag börja med att presentera bandet här. På keyboard har vi Andreas Hammarsten. Ge honom en applåd. Trummor Johan Wallbom. Våran sångfågel Susanna Bjerkedet. Pierre Björklund. Bas. Och Jim Norberg på solen. Nästa låt heter Ge mig din hand. Så ska jag lära.
Tack ska ni ha. Tackar. Det är skitigt, va? Härlig rubrika på första.